Hej, jag heter Eva Kane och jag är doktorand på barn- och ungdomsvetenskap och arbetar med hur man ger utrymme för lek på fritidshem. Det finns oerhört lite forskning som fokuserar på fritids. Så för mig så är det jätteviktigt. Jag tror att jag är nyfiken. Jag tror att jag alltid har velat mig lära mig saker utav det som jag är med om. Och det som jag har gjort då, det är att jag har försökt fundera på hur man, nu när fritids har blivit en del av skolan, hur man kan tänka om lek och ge utrymme för lek också inom det som blir mer och mer målstyrt. Hur kan förändring, ständig förändring som vi ju är i allihopa, hur kan den här ständiga förändringen vara en positiv kraft i våra liv? Lekandet är ett sätt att förhålla sig till den här förändringen som gör att vi kan se det som någonting positivt. Jag har fått jobba med en ansats som kallas för aktionsforskning, som är en praktiknära forskningsmetod. Jag har samarbetat med personal på fritidshem, i det här fallet mest med Sharon Robin och Kasper Rosanski. Det har varit superkul. Jag tror inte det går att göra. Jag tror inte det går att forska om lek utan att ha roligt. Det är ju lekforskning. Vi började observera lek, prata om lek, läsa om lek, lära oss om vad lek kan vara. Vi skapade 3 stycken lekmiljöer skulle man kunna säga. Vi har satt ord på det vi gör. Och det har gjort liksom att vi har känt oss mera trygga i våran roll. Och vi kan förklara för andra vad vi gör och hur viktig leken är. Ett gemensamt språk också är med att vi har jobbat tillsammans på skolan och inte bara du och jag. Kommunikationen blir lättare. Jag hoppas ju ändå att min forskning dels ska börja ge intresse för det här gemensamma språket. Men jag vill också att det ska handla om att vi ska hitta ett sätt att förhålla oss till den här ständiga förändringen på ett lekfullt sätt. Få möjlighet att liksom fördjupa mig i en massa saker som jag bara har liksom sett på ytan förut. Det är en gåva att få göra det.